Sluta låta! Sluta! Men sluta! Skalman! Skalman! Nej, jag vet inte. Nej. Barnvakten! Det måste vara han. Det måste vara han. Barnvakten! Vad har du gjort med Barsebäck Junior? Jag vet att du vet vad han är. Ta det här. Det är typ redan drogen. Bra. Barsebäck! Hur kom den ner hit då, Barsebäck? Va? Jag tror att han gick ner själv. Barsebäck, gick du ner eller ljuger den där gubstrutten? Han ljuger. Och vad gör du här? Barnvakt, tror jag. Vänta lite. Detta kan bli lite våldsamt. Okej. Tror du att jag behöver en barnvakt eller? Ja, för det är typ bara... Så därför behöver jag ingen barnvakt.